Ja, 16 kilometer avverkade. Jag pausar klockan där och kör ner till Mogetorps värdshus och fyller flaskorna. Nu stannar jag för att komma folk där borta. 1.32, 1.36 hade jag hit. Nu, 1.16 på tävling. 20 minuter efter tävlingsfart. Åja. Nej, inget mer att säga. 3 mil kvar. Känns bra faktiskt.